Hej och välkommen till Penser Bank och vår intervju med Elanders angående deras Q3-rapport som precis släpptes. Jag heter Marcus Almerud och är analytiker här i banken, och jag har med mig Magnus Nilsson och Andreas Wikner, VD och CFO på Elanders. Halloj! Hallå! Hej! Hej! Ni släppte ju precis er Q3 här. En bra rapport, och det var en bra organisk tillväxt, så marknaden verkar vara bra. 12% organisk tillväxt, men och samtidigt så folk pratar ju vitt och brett om recession. Vi ser de ledande indikatorerna falla, och ni pratar också om ganska stora skillnader här mellan olika kundgrupper. Till exempel så är fashion and lifestyle i Bergen växer ju, men det påverkar inte den organiska tillväxten. Så kanske lite mer kött på benen och lite mer om vad ni ser på marknaden och vilka signaler som ni plockar upp på så här on the ground. Ja, men om vi kan väl ta lite våra segment då. Men om vi börjar med Automotive och Industrial där, så ser vi ju ungefär samma efterfrågan som tidigare. Att många av våra kunder har ju underliggande stark efterfrågan, men lider fortfarande av det här med halvledarproblematiken och har lite ojämn produktion. Men vi har inga större varningsflaggor där. Vi skriver rapporten, lite power tools och sådana verktyg för hemmet går ner, men sen har vi även en termotekniksida på industrisidan, och den går upp istället, för det är värmepumpsystem och sånt här. Så att Automotive Industrial har ju fortsatt stabil efterfrågan. Tittar man på Electronics och Healthcare, vi brukar titta lite på dem tillsammans, så väldigt stabilt i Europa. Healthcare framför allt är väldigt stabilt, alltså ingen förändring i efterfrågan, och då har vi tagit lite nya kunder. Men Electronics sviktat lite när det gäller printrar, TV-apparater har vi sett nu börjar gå ner. Men där har vi också en del som jobbar mycket med värmepumpar och så vidare, som har sett en ökning. Och sen har vi också sett en ökat behov av lagring av produkter då, som även det driver lite omsättning för oss. Det kan ju egentligen vara ett negativt tecken på konjunkturen då, att man inte får sålt allt. Men däremot Electronics i Asien så ser vi en nedgång. Där jobbar vi mycket med logistik för kontraktstillverkare, och de producerar mindre nu, även datorer. Så att, men det stora hela har vi ändå lyckats hålla emot där och haft lite tillväxt i Europa då. Sen fashion och lifestyle, absolut tillväxt i USA med Bergen, men även Europa har hållit emot under Q3, och än så länge har vi inte sett någon så stor avmattning där. Det har varit lite e-handel ner, men sen har retail har ökat istället under kvartalet. Så att, ja, en komplex bild, men fortsatt rätt bra efterfrågan. Sen då ONC-del har ju gått bra, som drivs så mycket av det här med flyg och båt faktiskt. Det var ett långt svar. Om man gräver lite vidare om just det här, för det är två saker som man undrar lite grann. Om ni pratar en god efterfrågan generellt sett, och är den ganska jämn, eller ser ni någon förändring framför allt mot slutet av kvartalet? Det är väl fråga nummer ett. Nej, inte så stor skillnad inom kvartalet. Det var en del som sviktade lite i början på tredje kvartalet, som ändå hämtade igen sen i slutet på tredje kvartalet. Så det har varit en väldigt komplex bild. Så inga riktiga tydliga tendenser på det viset. Det kan svänga rätt mycket liksom från vecka till vecka, men inga riktigt tydliga tecken ännu. För sen tänkte jag också följa upp lite grann som du nämnde, och det var väl en mening som jag tyckte ändå stack ut lite grann i det ni skrev, och det är det här om att det är en kraftigt ökande efterfrågan av lagring av olika produkter, och att det indikerar en allmänt minskad efterfrågan, även om det är så att säga bra för er som ett logistikföretag. Och då tänkte jag lite, förklara lite hur det här hänger ihop, och sen också om ni har sett det här, alltså hur lång tid, säg nu att det är så att det är en minskad efterfrågan som ligger till grund för det. Hur lång tid brukar det dröja, om alls, innan ni ser effekter av det? Ja, man kan väl säga, det vi har sett ökade lagringsbehov av har varit mycket både elektronik,
skrivare, och det har varit det här med Power Tools, även verktyg för mycket för hemanvändare och andra lite diverse produkter som vissa retail-kedjor säljer och sådär, som de har velat att vi ska då lagra. Även en del fashion också, man tänker mer generiska produkter som de vet de kan sälja senare, har vi då liksom fyllt upp i våra lager med. Och det är inte så lång horisont på det, men ofta så får man ju liksom, får de ju garantera 6-12 månader. Och sen om de hämtar ut det tidigare, det vet inte vi, men det är liksom den horisonten man har där. Men många gånger är det ju produkter som de vet att de kommer att sälja förr eller senare då. De blir liksom inte out of date. Så att jag vet inte vad man mer ska säga om det. Nej, det är väl återförsäljare ledet liksom som de säger nej, jag har fullt i sina lager också. Då måste tillverkarna hålla på det själva ett tag. Okej. Så det är lite tid att säga egentligen vad det är som, alltså ni ser det rätt, om jag tolkar det rätt så är det så här, ni ser att det här sker och det är positivt för er, och det är för tidigt för att kunna säga exakt vad som ligger till grund för att det ser ut så att säga. Om det ligger så här låga lager i botten, eller vad det är exakt som driver det här. Är det rätt tolkning? Ja, det kan ju vara att butiksledet tillfället har väldigt fullt på sina lager också, men det brukar inte se ut så här, så det är ju ändå något tecken om att det finns för mycket produkter som tar tid. Sen kanske man bolagen efter ett tag sätter rea på de här produkterna och pressar ut dem igen, så att men det är ju ett tecken på någon form av avmattning är det ju, konsumtionen. Ja. Och om man gräver vidare lite grann på efterfrågan, och för ni har ju en väldigt bred exponering, så det är intressant att höra så att försöka dra slutsatser om så att säga, hur det ser ut både i närtid och framförallt i närtid. Om man säger att konsumentnära produkter låter lite grann som att det är skrivare och kylskåp, vitvaror och så vidare som har problem. Bil är fortsatt bra. Hur ser det generellt sett i industrin? Och igen, om man kommer tillbaka där vi började, säga att det är ju ändå, vi ser ju fallande ledande indikatorer, och samtidigt så har vi lite olika saker om konjunkturen, vart den är på gång. Vad ser ni? Jag tror att det är våra industrikunder, och tycker jag ändå det känns som att de liksom tror man på bra, utan ja, det har vi mer varit komponentbrist då i så fall ibland, men annars tycker jag det känns bra. Så att, och sen en del av de här produkterna som minskar efterfrågan har, känns det som det har rätt mycket kopplat till att folk renoverar och gör vidare hemma, som white goods och sånt exempel. Så det har ju också varit, nu kan inte jag säga att jag är specialist, men det har väl säkert varit en coronadumpning också på det, eller doping där innan, att folk passar på att renovera och gjorde vi, och så kan jag ha med det också. Jag vet inte, att det har mattats av lite. Men annars känns det som industrin ändå signalerar på bra, och många av våra kunder hade ju velat producera mer om de hade kunnat, så att det är väldigt svår bild faktiskt. Ja. Så det är framförallt fortfarande i konsumentleden. Bil är lite annorlunda, för där har vi också de här långa ledtiderna där man ju inte har kunnat få ut bilar i takt med att folk har velat köpa dem. Utan om man sätter den åt sidan så är det framförallt fortfarande i de konsumentnära produkterna, och kanske mera framförallt sällanköpsvaror som det är jobbigt. Det är det som ni ser. Ja, det är rätt konklusion. Det är just det, sällanköpsvaror är det ju mest faktiskt. Ja. Och om man tittar på försörjningskedjorna och framförallt halvledarna då, som ju har skapat problem ganska länge. Ni pratar också om lite lättnader där. Är det så att säga, hur ser det ut? Ser ni lättnader, eller är det fortsatt svårt och så här komplicerat att få tag på? Jag tror när det, just, när det gäller själva den här globala logistikbiten då, med att skeppa de här produkterna från Asien och så vidare, det lättar ju ganska rejält i andra halvan av september, med att det plötsligt blir mycket mer kapacitet ledigt både på båt och flyg. Så att
Så den problematiken verkar som den klingar av. Och sen är det väl helt generellt med handledare. Men jag tycker det är så olika signaler hela tiden. De pratar om att det ändå börjar se bättre ut nu. Och volymerna är på datorer. Vet inte jag om det är samma handledare. Men då kanske det kan lätta lite för automotive. Då. De behöver inte konkurrera med dem om handledare och så vidare. Så att, det känns som en som halvledare. Det var någon som indikerade att det skulle bli bättre andra halvåret nästa år nu. Så det känns ändå som det är bättre. Men jag tror en viktig del är att den här globala logistiken börjar fungera. Och det kommer hjälpa industrikunderna, bil- och industrikunderna. Mm. Det har ju inte bara varit halvledare. De har fått brist på andra komponenter också. Så det borde lätta där. Det är bättre. Just det. Och om man så här, tittar vidare på samma spår och pratar lite grann om second sourcing och den typen av, man ser en breddning av så här, försörjningskedjorna. Är det någonting som har det, jag tror att alla antar att det här kommer att ske, men är det någonting som har börjat ske eller är det igen, det är för tidigt för att säga, utan vi är fortfarande i fas där vi måste få igång existerande försörjningskedjor och sen så kanske det blir ett nästa steg? Jag tror absolut det är ett nästa steg. När vi har pratat med våra större kunder så är det ju väldigt svårt att förändra och det tar väldigt lång tid. Framförallt om man pratar om Kina som är den stora muskeln här. Det är inte så lätt att flytta volymer till andra ställen. För det är, ja, du ska med alla alltså leverantörer runt omkring och jag tror det kommer ta väldigt lång tid. Däremot kan man väl säga att de kanske kommer köra om lite mer lokala säkerhetslager i Europa och försöker göra lite buffert där istället. Mm. Vilket också gynnar logistik egentligen. Så att, sen är vi alltid beredda på att flytta med våra kunder, men jag tror det här, det tar lång tid. Så att det är du tror snarare att vi pratar om så här extra lagerbindning snarare än att man hittar nya leverantörer? Ja, det tror jag nu. Okej. Och om man fortsätter nästa affärsområde, nu har vi pratat ganska mycket supply chain, om man pratar lite print and packaging så ökar det efterfrågan och det är mycket fotoböcker och den typen, vad är det som driver, vad är drivkrafterna bakom efterfrågan inom print? Så det är ett par olika effekter, alltså print har haft extremt jobbigt om jag säger nästan senaste tre kvartalen. Det är inte bara att vi har haft skenande pappersprishöjningar. Men det har ju varit brist på papper och kartong också. Så vi har liksom inte kunnat producera så mycket som våra kunder velat. Vi skulle producera, vi har svårt till nya kunder. Men det börjar nu tillgången börja stabilisera sig. Vi har lyckats förhandla igenom prishöjningar i existerande avtal. Och sen har vi onlineprint som vi kallar det då, klart kommer tillbaka nu tredje kvartalet och det är ju fotoprodukter och kalendrar, men det är även andra trycksaker som beställs via nätet som kan vara mindre katalogvolymer, det kan vara mindre serier förpackningar, så att nej, vi är väldigt glada över print och en rejäl comeback här nu i Q3, så det känns bra. Vi är väldigt bra bred kundbar, så där brukar vi kunna parera när någonting går ner, men nu börjar det normalisera sig där, så det känns bra. Och att online kommer tillbaka, det har ingenting med kalendereffekt att göra, utan det är en så här underliggande comeback. För att man kan tänka sig att nu kommer vi in i en period då folk beställer mer kalendrar, det är skolfoton och sådär. Utan det brukar inte se ut så tre kvartal, utan det är en underliggande förbättring. Det är underliggande förbättringar. Vi jämför alltid med föregående års tal. Så ser vi en underliggande förbättring. Och sen var det så i Q2 fick vi in en ny stor kund också med en årlig omsättning på 100 miljoner kronor ungefär. Och de kom igång nu i tredje kvartalet. Och även den kunden har ju kommit in med lite högre volymer vad vi hade för prognoser från dem. Man har också mycket in om online. Så att det känns som det är en bra återhämtning där överlag. Det har varit tre rätt svaga kvartal där innan. Så det känns positivt. Och om vi rör oss neråt i resultaträkningen så och pratar om marginaler så fortsätter marginal förbättras. Så vi ser en fortsatt
bra marginal expansionstakt även i det här kvartalet. Och det är båda affärsområdena som driver. Så vi pratar lite grann om drivkrafterna. Det kan vara olika drivkrafter i de två divisionerna. Vi pratar lite grann om att print kommer tillbaka. Där vi kanske sett lägre marginaler och lägre efterfrågan de senaste kvartalen. Medan supply chain har varit lite bättre. Men förklara lite grann vad som driver marginalerna i de olika områdena. Om vi tittar på print så har ju de ofta som bäst marginal i sitt fjärde kvartal. Som det är lite det som sätter årsnittet. För då har vi extremt mycket, man ska säga online print, digital print, snabba serier som är bra att betala. Så där kommer de ju riktigt bekänna färg. Och sen supply chain, jag menar det är Bergen har absolut hjälpt oss med marginalen. Vi började se förbättringar i Europa. Sen har däremot Asien belastat oss lite för att när volymerna går ner på värdadelen tjänster så har de kompenserat lite mer med mer köp- och säljaffärer vilket har lägre marginaler så att de har hämmat oss lite. Men det är lite som vi har gjort nu för att kompensera. Nej, det är mycket USA såklart och förbättringar i Europa och sen är egentligen Asien som bromsas lite på supply chain. Ja, med print tror vi nu också med prishöjning att de ska komma tillbaka lite gamla nivåer. Det ska bli väldigt spännande att se deras fjärde kvartal då. Och det är det som är det viktigaste för dem. Men även om man rensar bort Nordamerika och Bergen som vill högre marginaler generellt sett så ser vi fortfarande även så här i den övriga affären underliggande marginalförbättring. Framförallt i Europa då. Framförallt i Europa då, ja. Sen är det lite svårt nu med de här lite galna fraktpriserna som också driver liksom omsättning som gör väldigt litet bidrag. Utan det är ju egentligen bara, som vi köper och säljer rätt mycket frakt i olika led i Europa också som sätter lite press på marginalen. Så vi tror när det också normaliserar sig så tror vi att vi ska få bättre resultat på det arbete vi har gjort med att förbättra marginalerna i Europa framförallt. Så det finns mer att göra definitivt som ni ser det? Ja, det finns alltid mer att göra. Och Asien då, hur finns det någon handlingsplan där? Är det mest marknad som, det är en komplicerad marknad där? Ja, det är mycket marknaden som sviktar lite nu faktiskt. Sen kan man inte vara för hastig i rörelserna där. Det brukar vara ett väldigt stabilt område för oss med Asien. Vi följer det noggrant sen nu. Men det är väl en del av de här köp- och säljaffärerna som vi kommer sen släppa nästa år. Då kommer ju gå ner i omsättning men då höjer vi marginalerna samtidigt. Sen har vi lite olika projekt med lite nya affärer på gång och sådär. Så vi försöker göra både i Sahara och Asien. Fashion lifestyle exempelvis. Så att där har vi lite olika verktyg för att diversifiera oss lite mer. Och har ni sett någon effekt på europeiska fashion lifestyle från så att säga, Nordamerika? Kan Nordamerika dra eller är de relativt fristående? Ser ni några som ligger på säljsidan? Nej, men det är de tillför Bergen för oss i Europa. Det är ju det här att vi ska även sätta upp så vi kan jobba med små och medelstora kunder som är deras styrka. Vi jobbar ju mer med stora spelare i Europa så vi har börjat köra typ Bergen-konceptet i vår verksamhet i UK. Vi kommer att öppna en ny sajt i Nederländerna nu här och nästa som ska jobba med det konceptet. Så det handlar mer om att vi ska föra över det tänket och bygga upp en ny, ska man säga, en ny kanal för fashion lifestyle där man går med på de här små och medelstora kunderna. Hur har det gått i UK? Det har gått väldigt bra. Vi har Bergens plattform är uppe och snurrar. Vi har satt igång de första kunderna så det ser lovande ut. Vi kommer behöva skaffa mer yta för det nästa år så det ser positivt ut. Så det är mycket på gång. Och när rör ni igång i Nederländerna? Ja, det är planen nästa år. Jag vet inte riktigt när vi tittar på lokaler och sånt här. Men det kommer att bli under första halvåret. Okej.
Sen slutligen tänkte jag fråga lite grann om M&A. Ni köpte ju Bergen här, det var inte så länge sedan som ni köpte Bergen och att det fortfarande arbetar med att få in det helt och hållet i organisationen och att utnyttja de säljsynergier så som finns. Och så gjorde ni ett lite mindre förvärv här ganska nyligen. Hur ser pipeline ut? Kan ni säga någonting om så här, hur tankarna går runt M&A framöver och hur pipeline ser ut så här? Men M&A har ju varit ett väldigt viktigt verktyg för oss i vårt förändringsarbete med Lander. Så att, och det är ett väldigt bra sätt för oss när vi vill förflytta oss och öka takten i förändringsarbetet. Så att det är alltid intressant. Och jag ska väl säga, det är rätt mycket bolag som kommer som är till salu och som vi tittar på löpande och analyserar. Så det är en process som vi fortsätter med hela tiden. Sen var Bergen ett ganska stort förvärv och då tar det ofta ett tag för oss att komma liksom få allting på plats. Man vill gärna ha fått allting på plats och sen går vi vidare. Men det finns rätt mycket bolag till salen faktiskt. Så vi ligger och tittar och gör olika bedömningar. Okej. Men om jag sammanfattar lite då så känns det som att marknaden är fortsatt bra. Bättre organisk tillväxt än vad vi såg i förra kvartalet, så en acceleration. Och även om det finns en så här skillnad mellan olika typer av kunder så är den ändå ganska bred och bra efterfrågan. Även om det finns tecken på framförallt i så här ökad lagerbindning finns det en osäkerhet. Och det finns en osäkerhet generellt, men ingenting som ni ser än så länge. Och print och packaging så ser vi en återhämtning. Och vad gäller marginalmässigt så fortsätter ni expandera, men det finns mer att göra. Och sen så har ni många så att säga, targets som ni tittar på och följer vad gäller så att säga, fortsatta förvärv. Ja, det var en bra konklusion. Ja, men då får jag tacka så mycket och sen så hörs vi av snart. Det gör vi. Tack så mycket. Okej. Tack. Tack.